Hej på er! Hej! Och vilka är ni? Vi är Hinka Lonka and the Jungle Freaks. Okej. Och vilken musikstil spelar ni då? Vi spelar syriansk dansband med influenser av metal. Okej, det är lätt att tyda den spelstilen förstår jag. Men det märks när vi kommer upp på scen. Okej. Allt är upp till lyssnarna. Ja, absolut. Och vad förväntar ni er av livekarusellen 2015 då? Fem. Okej. Det är ju faktiskt bra. Då får vi hoppas att det blir så. Lycka till! Tack! Vi tänkte
fortsätta med en låt som många av er kanske känner igen. Den heter With My Baby. Sista låt, och den är tillägnad en supporter och nära vän som heter Anton. Låten heter Treveranus och jag tror ni känner igen refrängfrasen. Yes, kör! Anything but God.